Naturens skafferi om hösten. Hörrni, inför middagen hemma hos mig ikväll så har jag en sak som jag vill berätta. Ni kanske har misstänkt det redan, men jag är... Vadå? Jag är vegetarian. Jag visste det, för du har alltid varit lite så här... Men hur tog dina föräldrar det här då? Alltså min pappa har haft väldigt svårt att acceptera att jag bara gillar grönsaker. Alltså vad du gör på din fritid, det bryr jag mig inte om. Men här i butiken... Men slappna av, Stig. Jag känner massa vegetarianer. De är jätteroliga och festande. Okej, men då vet ni då. Sebastian, hur vet man om man är sån här vegetarian?